Tunnel och Brink på sista biten nu. Det är de som har haft positionerna att kontrollera det här. Brink har en skidlängd till godo när de nu svänger in på upploppet. Johan Kjölsta. Mm. Är det han? Ja, det är han. Men han är långt framme, men jag undrar om han har tryck i armarna som räcker mot det här gänget. I hasorna, och Rezac får kliva in som trea, och det är Rickardsson istället som har ett fritt spår att utmana. Men det är Brink som åker i det här skuggiga spåret som de brukar vilja ha, därför att det brukar glida lite bättre där. Och upp över den sista lilla knölen. Det är nu inte mer än 100 meter kvar, och Jörgen Brink i pole position på väg mot sin tredje seger i Vasaloppet. Ska det bli så? Daniel Rickardsson försöker utmana. Rezac väljer eget spår. Men det är fortfarande Brink i täten, och Jörgen Brink vinner för tredje året i följd. Ja, han är helt imponerande i det där läget. Han har sån koll på det där. Han är trött, musklerna värker, men han vet att det är ingen som slår mig på det här upploppet. 3.38.41 är dessutom en ny rekordtid i Vasaloppet med 16 sekunders marginal. Fantastiskt! Men det kändes som om de bäddade för Jörgen Brink på sista halvmilen. Tunnel gjorde sitt ryck, men när farten sjönk, ingen tog ett avgörande initiativ, då kändes det här som att nu är det Brinkslopp. Ja, och det är ju inte det att de bäddar för dem heller. Jag håller med i den analysen, men också att han är så stark. Det var ju han som tillsammans med Tunnel som fångade in Jörgen Aukland. De får köra nästan hur som helst. Jörgen Brink i kanonform i Vasaloppsspåret just nu. Det är en oerhört svår man att slå. Och vem blev egentligen tvåa och trea? Det, ja, de fastnade lite. Nej, därför att när Brink reste sig upp så fastnade Tunnel lite bakom honom. Någon som var i samma spår. Och det var ju Rickardsson, va, som låg i spåret. Det är Rezac, Rickardsson och Tunnel i varje fall som gör upp om det. Ja, undrar om det är Rickardsson då där som får in en tå. Men det är ingen som är i närheten av Brink. Ingen är i närheten av honom. Nej, det är inga stora marginaler och ändå är ingen i närheten. Vi dristar oss att säga det. Det var en suverän uppvisning av Jörgen Brink i att spurtvinna ett Vasalopp. Jag skulle gissa på Tunnel faktiskt, ja. Ja, Tunnel, Rezac, Rickardsson, ja. I den ordningen, ja. Ja, minsann. Och nytt rekord alltså. Ja, vad häftigt. Ingen medvind, väldigt bra förutsättningar. Och här kommer Elda Rönning och Kjetil Dammen som vi såg tidigt i loppet åka så bra.